funkar. Ingen fara, Martin, ingen fara. Öppna dörren, snälla, öppna dörren. Vi måste ut. Vad är det här som händer? Låt mig skriva. Åker med skrivbord. Kör ut, kör ut. Hela bollen på draken. Kör ut, utomhus. Utomhus? Ja. Jag ser, utomhus. Vilken sida av vägen kör man på? Vänster eller höger man kör?